Nionde raka segern efter vinsten mot Västerås. Joel Gistedt, du håller din första nolla i BIK Karlskoga-tröjan. Hur var den här matchen? Ja, jag hade några sist jag var här, men det första för den här säsongen i alla fall. Nej, det var en rolig match. Jag tycker vi spelar bra. Vi får ett mål ganska tidigt och med det självförtroende vi har just nu med, så känns det som att vi hittar en väg att vinna just nu och vi litar på oss. Hur stor del tycker du har i den här vinsten idag? Jag är lika stor del som alla andra i det här laget. Man är inte stark än sin svagaste länk och jag tycker alla drar ett hästlass idag. Gurra Dagen har väl någon plockräddning och Dagen har någon insida lårräddning, så alla drar sig strå i stacken och det är underbart att stå där bak ibland. När du kom till klubben den här säsongen så låg de rätt mycket längre ner i tabellen än vad ni gör nu. Det har vänt lite sedan du kom in. Tror du att det har mycket med dig att göra? Nej, jag tror att det började en process där när jag kom. Och jag hade väl tur att komma i den processen. Så på så sätt blir man ju en del av den. Men det är ju, alla är ju en del av dem. Vi har ju arbetat otroligt hårt för att få den här vändningen. Och det börjar betala av sig lite. Sen är det jättelångt kvar av säsongen. Och det gäller att vi orkar hålla i det här och spela så bra som vi gör de här matcherna. Hur skulle du beskriva stämningen i laget efter 9 raka segrar? Nej, jättebra. Den har varit otroligt bra. Den var bra när jag kom också. Och det är det som gör BIK så starka som de är. Det är alltid väldigt go i laget och otroligt högt i tak. Och alla vill så mycket. Och i början kanske de ville för mycket. Åkte lite med huvudet under armen. Och det är väl det vi har ändrat på. Nu väntar några dagars ledighet innan det är dags att åka över till Södertälje och möta SSK i Axa. Däremellan ska vi hinna fira nyår. Hur firar du i år? Det blir på ett spa i Stockholm, så det blir en väldigt lugn med min sambo och några kompisar. Så det blir trevligt. Då kommer du tillbaka taggad och redo på lördag igen då? Absolut.